har han ingenting. Hata property. Jag vet inte om han sa det förr gången heller. Men jag hoppas verkligen att den här inte kommer att stämma av sinnen för att... jag testade att spela in några veckor senare med det här. Och då stod det. Det är inte tillräckligt med utrymme. Och då fick jag avbryta spelet utan att spara där. Men vi får se om det här går. Nu filmar jag från iMovie. Man har videon inte redigerat på iMovie, men nu ska jag göra det. Och han verkar inte kunna ta sig upp. Okej, recruit. What is your name? Pete Peterson, sir. Fyller han 40 år. Peterson, being a fire officer is all about... Så heter jag inte. Team effort! Isn't that right, McGurkey? What? McGurkey. Don't help him! Jag heter inte Pete Peterson. Only what your fellow officer is thinking. What is my favorite flavor of cake, Pete Peterson? Chocolate? Even the new recruit knows! Det vet inte alls. Well then, det var bara en gissning. We better start your training. Den här musik. Är det min training? Holy shit. Det brinner väl inte. Så där får man inte göra. Är det färdigt? What are you doing, man? I haven't given you any instructions yet. Sorry. Oj då. I got a little excited. Va? Fire extinguishers are not toys. Exakt. They are not to be played with. Då ska man inte vara exalterad. Holy shit, vilken skateboard. This is Officer Lopez Delgado. Hola. Spanskt namn. Give you your basic training. I've got to write a on the importance bytt partyhatt. Okej, nu måste han sticka. All right. Pete, is it? No! It's Chase. First of all, we better get you looking like a fire officer, hadn't we, huh? There is a shiny new uniform in the middle garage. If you can get the door open. That darn fear. I guess I just pull this lever? Yeah, that would have been too easy. Men varför inte spela så länge, så är det bara för att jag har inte orkat göra det och jag måste självklart, oj, de ska vi inte förstöra. Spela New Super Mario Bros. Wii innan det och sen måste jag spela Legend of Zelda: Skyward och sen ska jag göra det här. Oj! Jag... Och senaste gången var ju i augusti. Alltså, precis dagen. Alltså på den dagen sa jag att jag trodde att jag såg Alma cykla med sin mamma, men jag såg inte den så bra. Alltså det var när jag hade kommit hem från min jävla semester. Och då var jag Emilia i Kroatien. Jag laddade upp dem väldigt senare än vanligt. Jag minns inte exakt datum det var, men alltså precis dagen efter som jag spelade in det där. Det var dagen jag träffade Anna. Förstås. Och det var inte riktigt planerat. För att jag tänkte inte på att det var min kompis på den sidan. Men eftersom hon inte verkar ogilla mig så var det ändå jättekul. Så, för att inte med vänner av alla jag älskar. Så om det bara ska vara 12 så kan jag säga att Emilia och de Kolasina kan vara det. Like someone forgot to finish painting that garage door. Actually, right. That garage door would look a lot better with a liquid paint. Someone really ought to finish painting that garage door. Du behöver inte tjata om det hela tiden. Du, vi vet det redan. Ni sjunger inte fint. Det där är ingen bra sång när jag sjunger där, sa jag en gång på en av mina skolvloggar. Och det där är absolut ingen bra sång det heller. Men jag behöver en sån här... Kan jag inte göra så här? Jo! Hohoho!
gick ju lite som helst ju. Förresten så fyllde Alma igår faktiskt. Som jag spelade in detta, jag vet inte om det kommer laddas upp samma dag. Farmer vill jag vara. Vad händer nu? Undercover blir man direkt här. Chase McCain Fireman, min favoritbrandman. 2012 kom det ifrån. Det brinner. Oh no! Look! A raging inferno has erupted. Oh, if only someone could put out the fires with an extinguisher. Gas! Do you think you could do that? Jag har ingen jetpack på den också. Well done! You will be an asset. Aj! As there have been an unusual amount of fires of late. Although most of the recent fires have been burning down properties of small-time criminals. Du heter inte så. Pick up the valve in there. Varför gör du det? Oh, great heavens! Look! One of your soon-to-be comrades has accidentally turned their home pressure up too high. But who could help him? Who might have some kind of valve? Yes, you see where I'm going with this? Some kind of valve to lower the pressure. Yxa, sluta på A. S, börja på A. Det. Exakt. Yeah, 2 miljoner. Muy bien. Jag läser inte spanska i skolan, så jag... Alltså det finns en tyska klass, en franska klass, 3 spanska klasser och en svenska engelska klass på min skola. Alltså, de flesta mina vänner går i spanska, skulle gärna vilja gå där. Det är Noah och Emilia som går här. Den bästa av alla går med nu är Jona. Oj, ta inte den! Men bara för att få dem att sluta sjunga så fult så måste jag göra det där. Men vad kan du göra? Gå, stopp! Nej, gå, stopp är... Ingenting. Gå, stopp är någonting för en rörelse på dagis. Alltså, på torsdagen brukade vi alltid köra det när jag var liksom 4 år. Men vi körde det mycket mer sällan när jag var 5 på torsdagar. Och jag tyckte det var jättekul. Jag vet inte om jag sagt det för 1 år sedan eller något. För det var då jag tänkte jättemycket på mitt dagis. Och nu är det 6B som jag tänker på. Först dagis, sen liksom när jag var 10 år och sen när vi slutade 6:an. Och så har det hållit på väldigt länge. Gå höger! Get ready! Yay! Excellent guy! Han säger till mig och jag säger till dem. Left a bit! Left a little bit! Eller, vänster a little bit!
Yay! Got him! Vänster! Stop! Geronimo! Geronimo? Nicely done! Längre! Go right! Högeråt! Left a bit! Vänster lite bit! Good work! Hey! And that is the last one. Well done. Now that they are safely down, we can put out those fires. Oh! But they are too far and too ferocious for your own extinguisher. But not for these. I can't come up with it. Yes, they are impressive, are they not? Say hello to my massive friend. What about the one? I'll forget the red. Excellent. The water cannon can squirt a lot higher than your extinguisher can. Han bara tar upp sin telefon och säger till dem han ringer till. De är imponerande, eller? That's no problem. Aren't you, officer, awesome? Och sen så pekar han på sin telefon och säger till mig. Heja på mig! Säg till mina massiva vänner. Get to you. And there you go. That wasn't so hard, was it? It actually was. I had to speak. To YouTube. Oh, quickly! A most urgent situation has arisen! Maria, Maria. Oh, you're acting again, aren't you? Yes. Our station mascot, Admiral Pompom Noggins the Third, has become trapped on a ledge! Dar! You want me to rescue a cat? Oh, yes! Now, you will truly learn what it is to be a fire officer in Lego City. To rescue cats is our highest calling. Ska jag vara med på film? Because they're usually on top of beams. Ja, skådespelare. First, you will need some way to get out of here. Nej, jag kan inte stänga av sig, det märker jag. Go on! I'm going on. I am building it. Oh, my training's almost finished. I still gotta get to the fireboat. Then, once Vinny's got the boat, I can follow him to Rex. Jag måste ta Rex ur livet. Jag måste ta livet ur Rex. Det är verkligen det. Måste göra. Man kan inte skjutas med någonting annat förutom de här. Och förresten, jag kommer inte spela in något sån här video med Lukas längre för att det var jättejobbigt känner jag på mig nu. Jag har så många pauser hela tiden, han vill leka med mig. Och vet inte ens att jag spelar. Juck, inte luck. Alltså han ville leka med mig och förstod inte att jag filmade och skulle lägga ut det på YouTube. Det förstod han inte. Han ville leka med mig. Så det var nog därför men. Men det där när mamma kommer in och några från hennes kör. När jag spelar den som Marvel Sweet kan vi ha kvar för det. Ser det roligt ut. Alltså, mammas kör brukar också YouTube. Där lägger de också ut på YouTube. Jag gillar inte mammas kör låtar. De är så dåliga. Sluta jama! Förutom det tänker jag också på Oscar, musik, Emilia, katt och Noah, basket. Som deras bästa intressen, jag tycker jag var med. Nu måste vi spränga den också för jag vill få lite mer stund.
Ja, katt, vi vet att du är där. Admiral Pompomoggins the third heter han. Admiral Pompomoggins den tredje. Admiral Pompom took over from our previous mascot, Commander Claws. And believe me, Commander Claws earned his name. Huh? He was quite a contract negotiator. Commander Claws. Kommandörklon. Den här är från 2013, den här plisen. Den här också. Den här har jag aldrig sett. Men mining fanns bara från 2012. Den här är från 2011. Den här måste vara från 2009 eller något. 2012. Och vad är den sista nu kommer vara? Den är gul, så jag antar att det kommer vara en construction eller någonting. Någonting med vägarbete och ja. Jag tänkte också på åren från var Lego City sedan skapades. Att 2007 var liksom Harbor Fire Traffic, eller nej, inte traffic direkt, men Harbor Fire var det ändå från 2007. Och 2008 var alltså Coast Guard, Mail och Polis. 2009 var Farm Construction. Här kommer vi. Traffic. Ja, det är den då. Och You saved him! Okay, well we're all done here. I'll see you inside for the chief's birthday party. There's lots of food! Och 2010 var alltså Airport. Airport och wow. They've done this place up really nice. Fire. Maybe if wow. We did the same for Dundee's birthday, he wouldn't be such a grumpy pants. Fire. Och trains. Traffic också. Traffic kom till 2009. Good, but I'm gonna have to get the fire chief out of his office so I can open the door to the boathouse. I'm sure you won't disappoint me, kid. The last person who disappointed me bought the farm, you know? You mean... Oj, oj, oj. Even after I told him it was a terrible... Köpte bondgården! Anyway, don't sweat the fire chief thing. You'll figure it out, kid. Everybody has a weakness. Huh, okay. Och den här brandstationen verkar vara från både 7 och 10. It's no good. I can't beat it. The heads keep spinning and I can't aim my extinguisher straight. I had the exact same problem, which is kind of worrying, seeing as we're meant to be firefighters. Och det fanns också även 2011. Det var Space Police. Harbor. Ja, det är den då. Och 2012 hade Mining Traffic Forest Fire, vilket den här är från. Och Forest Police Station, alltså polisstationen som ni ser i skogen. Och även polisstationen som var i den här... alltså, där man är i början av hela spelet. Den är från 2011. Men vissa polisåkare är från 2008. Och... alltså det här spelet kom 2013, så... Det är inte så många saker därifrån som är... Förutom...
Den här och den här. Kanske den här också. Men den finns inte. Paketen! Nej, den är den. De ska vi inte förstöra. Bort med kylskåpen. Om du sätter på din sån här då, video, så klarar du det. Vi kör inte training. Oj! Den gav mig stans. Gött. Go away, I'm busy, I'm not crying. You know, Chief Burns is such a party pooper. Yeah, just because we got him the wrong kind of cake and blew out the candle before and opened some of his presents. Meh. And congratulated him on his 50th birthday when he's only 40 and got him a Mother's Day card instead of a birthday one. And got his name wrong on it. I mean, what's wrong with that? Oi. He is so touchy. Han sa något helt annat där, men textningen var samma. Det gick till. Vad sa han? You gotta aim for their mouths, but only when they're facing you. Hey, you did it! De pratar som Klatschowski. Outstanding! Outstanding! You people better not be enjoying yourself on my birthday! I better not see anyone smiling down there! Va? Hur kommer den så snabbt? Och här fick jag också den här då. Guldstads, de är bra.